Book 2 No. Nio. Nio. Rozhay hafte. Veckans dagar. Veckans dagar. Dushanbe. Måndag. Måndag. Seshanbe. Tisdag. Tisdag. Chaharshanbe. Onsdag. Onsdag. Panjshanbe. Torsdag. Torsdag. Jum'e. Fredag. Fredag. Shanbe. Lördag. Lördag. Yekshanbe. Söndag. Söndag. Hafte. Veckan. Veckan. Az dushanbe ta yekshanbe. Från måndag till söndag. Från måndag till söndag. Avvalin ruz dushanbe ast. Den första dagen är måndag. Den första dagen är måndag. Dovvomin ruz seshanbe ast. Den andra dagen är tisdag. Den andra dagen är tisdag. Sevvomin ruz chaharshanbe ast. Den tredje dagen är onsdag. Den tredje dagen är onsdag. Chaharromin ruz panjshanbe ast. Den fjärde dagen är torsdag. Den fjärde dagen är torsdag. Panjomin ruz jum'e ast. Den femte dagen är fredag. Den femte dagen är fredag. Sheshomin ruz shanbe ast. Den sjätte dagen är lördag. Den sjätte dagen är lördag. Haftomin ruz yekshanbe ast. Den sjunde dagen är söndag. Den sjunde dagen är söndag. Hafte haft ruz darad. Veckan har sju dagar. Veckan har sju dagar. Ma faqat panj ruz kar mikonim. Vi arbetar bara fem dagar. Vi arbetar bara fem dagar.